Och ni som blev intresserade av Frejas lilla reklambit precis före Fröken Ur och vill lyssna på Freja ska veta att det programmet börjar klockan 16.03 här i eftermiddag i P1. Nu är klockan 13.05 och det är tid för Ekots lördagsintervju. Gäst idag är kulturminister Marita Ulfskog och hon frågas ut av Kristina Hedberg och Thomas Ramberg. Hej och välkommen Marita Ulfskog. Tack så mycket. Vad nytt har du egentligen lärt dig om porren den här veckan? Jag visste inte så mycket om hur det såg ut i porrfilmer idag. För det är den anklagelse man kan rikta mot mig. Jag vet inte exakt vad som sänds ut i svensk porrfilm idag. Varför vet du inte det? Du är ansvarig för det utbudet politiskt. Ja, och därför så läser man sig till vad som finns i porrutbudet. Och redan förra våren så bad vi också att i kulturdepartementet få in redovisningar från kabelföretagen om vad som ingår i deras utbud och vilka etiska regler de försöker leva upp till. Men det är en helt annan sak att läsa sig till någonting än att faktiskt se det. Och det nya som har hänt den här veckan, det är att jag har sett korta snuttar ur en porrfilm, och jag antar att det finns många som är betydligt värre än den jag såg. Vilken typ av pornografi är det du vill ha bort? Alltså, det är ju så att enligt yttrandefrihetsgrundlagen och brottsbalken så är sexuellt våld och tvång förbjudet. Och när de bestämmelserna kom till så förklarade chefen för departementet, och det här var 1988, att gränserna hade tänjts så mycket och att pornografin hade fått ett sånt innehåll att det var nödvändigt att införa de bestämmelserna. Alltså lagstiftaren var väldigt tydlig om att det hade gått för långt. Nu visade det sig att pornografin har utvecklats än längre. Man har fortsatt att tänja på gränserna. Och den lagstiftning som vi har, ja, antingen är den trots allt för svag, eller så är det så att tillämpningen utav den lag vi har inte är tillräckligt effektiv. Och det är det som jag vill undersöka. Det handlar alltså inte om att förbjuda pornografi, utan det handlar om det som många människor upplever som sexuellt våld och tvång. Men om du skulle precisera vad det är som du vill att lagen ska ta bort? Alltså, jag har inte den överblicken över utbudet, men det är klart att när många människor ser sexscener som innehåller gruppsex i kombination med fist fucking och allt vad det heter, den förnedrande behandlingen är gjord för att upplevas på något sätt njutbar för tittaren, då är det den typen utav pornografi som lagstiftaren 1988 ville komma ifrån, och det är det som jag fortfarande tycker är viktigt att upprätthålla ett förbud mot. Vad är det som säger att din gräns ska bli allas gräns? Det är egentligen samma gräns som lagstiftaren talade om 1988, men som inte då tycks fungera. Jag får säga tycks, för att vi håller ju på med en genomgång i kulturdepartementet som får visa om det är riktigt att det är på det viset. Men den upplevelse jag har, det är att gränsen har tänts ytterligare och att lagen uppenbarligen då inte är tillräckligt stark för att hålla borta det, eller att tillämpningen av lagen inte fungerar som det var avsett. Greger Lindberg, som är direktör i granskningsnämnden för radio och tv, han säger att det egentligen är meningslöst att se över hur lagarna tillämpas, för vi kan dem, säger han. Håller du med honom? Jag tycker att det låter som ett väldigt märkligt uttalande. Som chef för granskningsnämnden, eller för biografbyrån som sysslar med förhandsgranskningen, så måste de ju vara intresserade av att man förändrar lagarna, om det är där problemet ligger, så att det blir lättare
lättare för dem att leva upp till det som är lagstiftarens önskan. De är ju tjänstemän som har att se till att lagarna ska kunna användas. Och därför säger jag att vi får titta på tillämpningen. Det kanske är så att de behöver starkare redskap. Men håller du med honom om att de kan den lagstiftning och tillämpa den korrekt som är idag? Det hoppas jag att det är på det viset, men vi måste ju se om den egna betygssättningen som han gör utav sitt eget arbete, om den är korrekt. Det är faktiskt vårt uppdrag. Har du för svar felet idag? Kan ju vara att de inte har tillräckliga resurser, att det finns andra regler som hindrar dem, att de inte har fått en chans att organisera verksamheten på ett sånt sätt så att de kan vara effektiva. Eller att vi har gett dem för svaga instrument, alltså en för svag lagstiftning. Oavsett orsak, vad sätter du för betyg på deras jobb idag? Jag vill inte betygsätta dem, utan vi kommer att titta noga på hur de arbetar och hur de tillämpar lagstiftningen. Men jag betvivlar inte Greger Lindbergs juridiska kunskaper. Men hans uppdrag, det är ju att försöka realisera det som lagen vill att myndigheterna ska realisera. De är ju tjänstemän och har att fullgöra ett uppdrag som lagstiftarna har lagt på dem. Men då kanske lagstiftarna inte har gjort ett tillräckligt bra jobb. Så vi tittar på båda sidorna. I den här omdiskuterade filmen då, Shocking Truth, så finns det en sekvens där flera män tar en kvinna. Vad är egentligen felet med den? Vad är det precis i den som du skulle vilja förbjuda? Jag är alltså i en situation när jag ser denna film så är det ju svårt att frigöra sig från att man är en person som har en personlig reaktion som jag uppenbarligen delar med en del andra. Jag kan ju inte säga, jag kan inte. Men du kan ju som lagstiftare fundera på om du nu behöver ändra lagen. Precis vad skulle du vilja ha bort av det? Hur skulle du vilja formulera ett sånt förbud? Nej, men det kan inte jag formulera, utan det måste juridiskt kompetenta personer. Är det att man har som ska förbjudas? Är det att man är flera och att det är gruppsekt? Vad är det precis som... För det är ju den svårighet du står inför när du ska formulera en lag. Ja, men där måste den juridiska expertisen, precis som förra gången när de här bestämmelserna infördes 88, så måste den juridiska expertisen hjälpa till med de formuleringarna. För det är klart att det är väldigt svårt med gränsdragning. Vad är sexualitet? Vad är... Våld, alltså sexuellt våld. För väldigt många tror jag att gränsen är ganska klara, men det handlar inte, som en del har påstått, om att skapa någon slags normal sexmall. Mycket av det som pornografin handlar om, det är ju inte normal sex. Men det är ju just nu säger du själv att det inte är normalt. Alltså, hur ser du på den risken att man faktiskt, när man utvidgar vad som är förbjudet, också talar om det här är normalt statligt godkänt? Jag tror inte att det är svårt. Däremot tror jag att det kan vara svårt att dra gränsen mellan sexualitet med våldsamma inslag och det som är sexuellt våld. Men i den här omdiskuterade gruppsexscenen då, som ändå har fått den här debatten att ta fart, vad är det för dig som antyder att det är våld eller tvång där? Helt enkelt medvetenheten om hur människokroppen fungerar, vad som förorsakar smärta, att en del vill ju frivilligt utsätta sig för smärta och finna njutning i det och så vidare. Jo, men enligt de intentioner och de formuleringar som kom till 1988 så var det smärta i kombination med det som kunde uppfattas som tvångssituation och förnedring i någon mening, som inte skulle framställas njutbart. Den här kvinnan säger själv i filmen att hon vill vara med om detta, att hon trivs där. Hur kan du säga emot? Hon spelar väl en roll.
Vilken koppling finns det mellan pornografi och verkliga övergrepp? Det där är oerhört svårt att säga någonting om egentligen, därför att tittar man på Brås siffror, alltså Brottsförebyggande rådets statistik över gruppvåldtäkter, för det är ju det där talas om den senaste tiden, så menar man ju att gruppvåldtäkterna inte har ökat. Sen finns det andra uppgifter som pekar åt annat håll, och jag tror att det här är uppgifter som är oerhört svåra att utgå från och vara tvärsäker om. Det är egentligen inte en så intressant debatt heller, tycker jag, om det har blivit fler. Däremot, frågan är om det finns ett samband. Vilka belägg finns det för att människor som tittar på det här också går ut att våldta någon? Det finns väl det finns ett visst samband, men hur starkt? Det är ju väldigt svårt att bevisa. Men vad är det för belägg för det sambandet? Ja, det finns mängder av forskning och forskningsarbete som fortfarande pågår, som diskuterar detta samband, och där man i en del fall tycker sig kunna påvisa det väldigt tydligt, medan andra är mer kritiska. Det är ju ingen exakt vetenskap kring detta. Jag tror att det säkert är, jag tror att det är så personligen, att det finns ett samband. TV-mediet har en enorm genomslagskraft, och det som framställs som normalt eller trendigt eller vad ni vill, vare sig det handlar om könsroller eller konsumtionsmönster eller politiska värderingar eller sexualitet, att det påverkar oss. Och jag har svårt att tro att om det är unga killar som under lång tid, kanske samtidigt som de sitter och dricker, och det finns liksom en gruppdynamik där de sitter och hetsar varandra och ser många porrfilmer med sånt som andra uppfattar som våld i, då tror jag att man påverkas. Men det där är ju så oerhört individuellt. Vilken som påverkas? Vilken roll ska, vilken tyngd ska den här tron som du har få för lagstiftning och annat? Jag tycker inte att det är den kopplingen som ska avgöra att det förbud vi har mot sexuellt våld och tvång som lagstiftaren ville få till stånd i slutet av 80-talet. Jag tycker inte att det är den kopplingen som är intressant, utan det är att man tänjer på gränserna för en pornografi som vi redan då ville sätta upp vissa gränser för, som handlar om de som man ser på bilderna, exploateringen utav dem och exploateringen också av de som tittar på bilderna. Om det sen får konsekvenser i form utav ökade gruppvåldtäkter eller en snedvriden uppfattning om sexualitet eller någonting, det är mindre intressant. Utan det handlar om exploateringen av tittaren och den medverkande. Ni lyssnar till Ekots lördagsintervju i P1. Gäst idag är kulturminister Marita Ulvskog. Vad anser du om den socialdemokratiska partistyrelsens ställningstagande till EMU? Ja, jag var väldigt glad över att mitt eget partidistrikt, Dalarnas partidistrikt, klart redovisade att vi står fast vid uppfattningen att Sverige inte bör gå in i EMU. Men vad anser du då om partistyrelsens ställningstagande? Ja, men alla har ju rätt att ha en uppfattning. Det är naturligtvis så att det har förts en diskussion i partiet under ganska lång tid om den här frågan, även om studiecirkelsverksamheten inte drog så många deltagare. Jag är inte så överraskad. Det var väl ungefär det här beslutet man kunde vänta sig. Vad är det för ställningstagande du önskar att partiet så småningom tar? Ja, jag skulle ju helst önska att extra kongressen nu inom kort kommer fram till att vi ska säga nej nu till EMU, alltså förlänga den ståndpunkt vi redan har och avvakta vad som händer med de små EMU-länderna i en
annan konjunktur än den vi lever i nu. Betyder det att du kan bli positiv till EMU i en framtid som du ser det? Jag vill inte helt utesluta att det sker förändringar av EMU och att vi påverkas av andra saker i vår omvärld. Men min grundinställning är ju kritisk. Samtidigt är jag realist nog att inse att om till exempel Storbritannien går in i EMU, om utvidgningen inte innebär att EU-projektet närmar sig mer av det mellanstatliga samarbetet, utan att det tvärtom är så att det blir en rusning in i mer av det federala samarbetet för en stor krets länder, då påverkar det säkert mitt ställningstagande, inte för att jag i grunden sympatiserar med det, men för att då får man säga att nu måste man göra det bästa utav den situationen. Men min grundinställning är densamma som inför EU-omröstningen. Kärnan i det socialdemokratiska EU-motståndet, det var ju motståndet mot EMU. Så självklart är jag motståndare till detta. Jag tycker inte vi ska gå in i EMU, men samtidigt så går det inte att fatta några eviga nej-beslut, utan man måste följa utvecklingen. Och jag hoppas ju fortfarande att kongressen ska komma fram till det, även om sannolikheten inte är stor. Vad är nackdelen med att ansluta Sverige till valutaunionen? Ja, det som präglade EU-debatten, alltså att vi lämnar ifrån oss en betydande del av vår självbestämmande rätt. Och vi får väldigt lite tillbaka för det. Jag tror att det påverkar demokratin på ett genomgripande sätt. Och jag är inte intresserad av det. Jag tycker det vore fel. På vilket sätt skulle det påverka möjligheterna för en socialdemokratisk politik? Jag tror att det blir väldigt mycket svårare. Hur då? Ja, därför att tittar man på innehållet i EMU-projektet, vad det innebär av möjlighet att överhuvudtaget styra politiskt. Det bygger ju hela tiden på att politikerna ska ha så lite inflytande som möjligt. Det är experterna, det är bankfolket, det är juristerna som ska styra. Brukar det vanligtvis, expertvälde brukar leda till att det blir mindre av det som är socialdemokratiskt politiskt innehåll. Och det är klart att från början så är ju EU-projektet ett marknadsprojekt där marknaden ska kunna fungera fritt och gemensamt. Och marknaden, den påverkar ju, har man ett väldigt marknadsdynamiskt projekt, så får det konsekvenser för det som demokratin brukar vara mer intresserad av, alltså fördelning, välfärd, finansieringen av den välfärden. Och jag tror att EMU-projektet det kommer att göra det svårare att bedriva socialdemokratisk politik. Och det är ju också mycket tydligt det som borgerliga politiker har sagt ända från början av 90-talet, att de kämpar för EU-anslutning och senare EMU-anslutning just därför att det är ett bra sätt att göra det omöjligt att bedriva socialdemokratisk politik. Är det högerpolitik att gå med i EMU? De som vill att vi ska gå in i EMU och som är socialdemokrater står ju inte för en högerpolitik. Men de har en syn på där de tror att det ska gå att göra om EMU, att man ska kunna fylla det med ett annat socialt innehåll, att federalismen inte kommer att få så besvärande konsekvenser för självstyret och självbestämmande rätten. Men de medger att där finns ett problem. Varför tror inte du att det går att göra om EMU? Nej, därför att det grundar sig ju på att det är marknaden som ska styra, att det är experter som frikopplade från demokratiska institutioner ska leda projektet. När är en lämplig tidpunkt för en folkomröstning som du ser det? Jag kan inte bedöma det. Jag tycker att man inte ska ha för bråttom, därför att då får vi en möjlighet att ändå följa vad som händer i små länder som nu är inne i EMU. Kan du sitta kvar som statsråd om Sverige går med i EMU? Inte om det är så att
det är något som ska avgöras i ett val. Jag tror att det blir väldigt svårt om det avgörs i en folkomröstning. Men om faktum är där att vi är med i EMU, kan du då sitta med i en regering? Det kan jag naturligtvis, därför att det är precis samma situation som med EU-omröstningen. Vi tillhörde den förlorande sidan, vi fick bara 48% av rösterna. Men när man väl är medlem, ja, men då får man göra det bästa av situationen. Hur skulle det kännas att sitta i en regering som tar Sverige in i EMU? Det skulle kännas på ungefär samma sätt som att jag satt i den regering som tog oss in i EU. Hur var det? Vi effektuerar ett beslut som 51-52% av befolkningen har sagt att vi ska genomdriva. Och hur kände du för det? Det är klart, jag var inte lycklig den där morgonen efter folkomröstningen. Men sen är det så att folkmajoriteten fäller avgörandet. Och det är det viktiga. Och jag tycker att det har gått ganska bra ändå i det EU-arbete som ju är ganska omfattande när man sitter i en regering. Jag känner inga problem där, men det betyder inte att jag ändrar ståndpunkt förrän avgörandet har fallit. Då får man följa majoriteten. Man kan inte diktera villkoren för 51-52% när man faktiskt har förlorat. Du sa att det är svårt för dig att sitta i en regering om det här ska avgöras i ett vanligt val. Hur ska du agera om det blir så? Nej, men det blir väldigt svårt, därför att då är det ju så att partiet har beslutat sig för... Om det nu är så att partiet beslutar sig för, en majoritet säger att vi ska gå in i EMU och att detta ska avgöras i val, ja, men då är det ju en del av det som vi går till val på som parti, som regering. Och eftersom jag inte kan plädera för den uppfattningen, då får man kliva åt sidan. Vad menar du med det, kliva åt sidan? Jag kan inte vara ute och tala för någonting som jag inte står för, utan jag måste redovisa att när det gäller EMU-frågan så har jag en annan inställning. Och det kan man inte göra, tycker jag, inför det finns liksom någon jäkla ordning måste det vara. Men däremot, om det är så att... Men i ett sånt läge måste du avgå före valet från din statsrådspost, alltså, det är så du menar? Ja, det beror ju helt på när frågan ska... Ja, jag kan inte svara på den frågan, men det är väl inte osannolikt. Men är det så att det blir en folkomröstning, då är fältet fortfarande öppet för ett eget sökande av kunskap och också egen opinionsbildning. Vi är ju rätt många som är EMU-kritiska, och det är faktiskt så att de EMU-kritiska socialdemokraterna, om man ska gå efter opinionsmätningarna, vilket man kanske inte ska, men vi har ju ökat, det har blivit fler de senaste veckorna. Varför kan du inte sitta i en regering om det här ska avgöras i val och helt enkelt bara avstå från att prata EMU? Nej, men det kan inte jag göra. Det är en sån viktig fråga för mig. Och jag tycker det är att lura väljarna. Det kan jag inte göra. Nu tror ju de flesta att det kommer att bli ett ja till EMU på den socialdemokratiska kongressen. Vad är skälet, tror du, till att så många blivit positiva i partiet? Ja, jag har svårt att teoretisera om det. Jag tror att det är väl egen övertygelse. Att man har vägt fördelar och nackdelar och kommit fram till att det visserligen finns nackdelar också, men att det ändå är detta vi bör satsa på. Jag tror att i en del fall handlar om någon slags uppgivenhet, att nu är vi inne i det här och det går väl ändå inte att bromsa, och det är väl så här det måste bli. Men fortfarande är vi ju rätt många. Vi kanske är för få kongressombud, det är möjligt. Men jag tror att vi är väldigt många bland de socialdemokratiska väljarna som är beredda att ta en hård strid fortfarande för att försöka hålla tillbaka en EMU-anslutning nu. Marita Ulvskog, vi tackar dig för dagens lördagsintervju. Thomas Ramberg och Kristina Hedberg intervjuade kulturministern.
Hela intervjun går i repris igen klockan 19.03 här i P1. Och den går också att avlyssna på internet på Ekots hemsida www.sr.se/.